Ja, Jennifer, välkommen till Södertälje. Tack så mycket. Har du kommit till rätta? Ja, då har jag inflyttad och klar. Och allting är i ordning, du har kommit igång med träningar och sånt? Ja, det är väl ungefär en och en halv vecka nu som vi kört, nästan två. Ja, laget är inte riktigt på plats ännu. I alla fall. Nej, det är väl några som droppar in från juniorlandslag och amerikaner som ska ta sig hit. Och ja, så vi får se om det kommer några tillspelare som signar. Det skulle vara kul att höra varför du bestämde dig för att spela i Telge Basket den här säsongen. Det var ju flera olika anledningar till att jag valde att spela här. En av anledningarna var att jag gillar liksom organisationen här. Det är väldigt professionellt och seriöst och alltså kultur som jag gillar och alltså som man ska ha på en arbetsplats eller ja, lekplats eller vad det blir. Så fick jag väldigt bra intryck av Bill när jag pratade med honom. Eurocup ska bli jättekul att spela. Och sen hoppas jag att ta ett SM-guld också, för det har jag inte fått göra än. Men vad tror du de säger nu i Norrköping? De betraktar väl dig som en Norrköping-tjej där nu. Om rivaliteten mellan klubbarna här så kanske du blir utbuad när du kommer hem. Nej, ja, det tror jag inte. Min familj brukar vara störst på läktaren. Men ja, det ska bli kul att spela mot Norrköping och jag hoppas såklart att vi kan slå dem, men så nu är jag helt Södertälje liksom, blödgrönt. Ja, Bill låg ju delvis bakom det här att du kom hit. Det var ju så att ni har ju en gemensam historia där i Norrköping, men det var aldrig så att ni jobbade tillsammans, va? Basketmässigt? Nej. Det har vi inte gjort. Jag har tränat lite med Reagan som kom att spela, ja, hans dotter. Jag tror faktiskt aldrig jag har riktigt träffat och pratat med honom, men det kändes som att vi kom väldigt bra överens när ja, vi pratade nu innan jag signade. Så. Förra året så spelade ju du i Italien i San Martino. Det måste ju ha varit kul att vara där nere förstås ett år, men vad säger du om basketmässigt för egen del? Gick du framåt då i så fall vad gäller vilka grejer? Jag kanske förväntade mig att jag skulle få mer individuell träning när jag hade så mycket tid över, men och det var också en anledning till att jag tyckte att det var kul att komma hit, för jag vet liksom att det är många som kommer hit och utvecklas som spelare. Även om jag är äldre så tycker jag fortfarande att jag kan göra vissa bitar bättre. Men det var en bra upplevelse. Jag fick, alltså, man lärde sig att kanske ta lite större ansvar i ett lag än vi har haft förut, eftersom jag var ju den enda utlänningen, eller vad man ska säga, laget. De andra var italienska tjejer. Var det många klubbar som var på det här i Sverige nu? Det var ju Norrköping jag pratade med mest. Och sen så pratade jag med några Stockholmsklubbar också. Mm. Ja, vad tror du om det här året som kommer nu då? Du räknar med förstås att bli bättre i olika avseenden. Vad tycker du själv att du behöver förbättra mest? Alltså, offensiva delen är jag vill jag verkligen jobba med. Så vill jag bli en bättre ledare, för även om det var väl ett år på college liksom man hade den biten, men det tycker jag är jätteviktigt. Och sen så har ju försvar alltid varit min starka sida, och jag hoppas att jag kommer kunna göra det ännu bättre liksom. Ja, vi har ju inte så många spelare. Du är inte så lastgammal, 25 år, men då är man nästan mamma i laget när man
Om man jämför med de andra i Italiebasket. Jo, det ska bli... Så jag vet inte riktigt hur gamla amerikanskarna är som kommer hit, men... De är födda 89 och 90. Mm, det är ganska ungt det också. Men det ska faktiskt bli jättekul. Jag känner mig inte så gammal faktiskt, så... vi får se. Man kanske växer in i den rollen, förhoppningsvis. Ja, du får väl känna dig hedrad lite grann av att... få en plats här då på ett sätt, därför att klubben har ju inte för vana att värva svenska spelare. Nej. Som är äldre än 20 år. Nej, vi var lite förvånade att de gjorde det, men det känns, alltså jag är verkligen jätteglad att vara här så. Ja, tack för pratstunden, Jennifer. Tack så mycket. Lycka till nu, jobba hårt.